Situationen i Ukraina blir allt mer kritisk. Putin har nu beordrat militären med kärnvapenkapacitet att ha höjd beredskap. Motiveringen ska vara att NATO har gjort aggressiva uttalanden mot Ryssland och att väst har belagt landet med tuffa sanktioner. Och det här ska då vara ett svar på det hela ifrån president Putin. Vi ska nu prata med Aftonbladets Wolfgang Hansson, utrikespolitisk kommentator. Wolfgang, vad säger du om det här som nu kommer? Ja, det är klart det är oroande. Det är det varje gång någon hotar med kärnvapen. Och det här är ju andra gången på kort tid nu som Putin gör det indirekt. Även om han inte direkt hotar med att han ska använda dem, så är ju det här naturligtvis en signal till västvärlden att han kanske är beredd att göra det. Och samtidigt är det kanske inte så överraskande, eftersom det har ju varit väldigt många besked nu de senaste timmarna och senaste dagarna om olika sanktioner som riktas mot Ryssland. Och nu senast har ju en rad länder infört flygförbud för rysk flyg exempelvis. Och det var väl ganska givet att Putin skulle reagera på något sätt på det här. Mm. Och Ryssland blir ju mer och mer trängd, får man väl ändå säga. Den ukrainska militären går framåt och reagerar starkare än vad man hade trott. Och precis som du säger, det kommer sanktioner och nu slås det tillbaka mot Ryssland. Vad tror du vi kan vänta oss nu då framöver? Det kommer inte bli lättare för Putin. Nej, det kommer det inte bli, och det är klart att det är alltid farligt när en sån ledare blir trängd. Det är ju alltid de lägena som de kan göra desperata saker. Men just när det gäller kärnvapen så får man hoppas att det ändå går en gräns. För att jag menar, Putin vet ju att om han använder kärnvapen så finns det en annan nation som har lika många kärnvapen som han har och som kommer använda dem som svar ifall Ryssland gör det. Och det är det här som har ändå så räddat världen så här långt från ett kärnvapenkrig. Det är ju ändå den här terrorbalansen, att båda sidor vet att man kan förstöra den andres nation mer eller mindre, utplåna den. Och därför så använder man inte kärnvapen. Mm. Men det är ju också väldigt ovanligt att man hotar med kärnvapen på det här sättet som Putin gör. Det är ju egentligen bara Nordkorea, Kim Jong-un, som så att säga på något sätt regelbundet har gjort det. Och de hoten har man kanske tagit på lika stort allvar. Mm. Det här är ju, vi är ju i en väldigt allvarlig situation nu med kriget i Ukraina. Och det är klart att det är väldigt oroande när Putin gör såna här, fattar såna här beslut. Men hur allvarligt bör vi ta den här informationen som kommer? Som sagt så är ju Putin väldigt trängd nu av den här helgens utveckling. Ja, så man får väl se det för vad det är. Han har gett order om höjd beredskap. Och det innebär ju ingenting annat egentligen än höjd beredskap. Och det är ju redan så att när det gäller kärnvapen, de aktiva kärnvapnen, då har ju både USA och Ryssland en ständig beredskap. Så att det finns ett antal tusen kärnvapen eller 1500 kärnvapen på båda sidor som man kan avfyra inom 15 minuter. Så det i praktiken behöver det kanske inte betyda så mycket annat än att det är som en hotfull signal mot västvärlden att pressa mig inte för långt, för då kanske jag gör det otänkbara. Mm. Hur mycket kärnvapen har Ryssland? Om jag minns rätt nu så har både USA och man har ju då avtal om det här, hur många aktiva kärnvapen man ska ha. Jag tror att det är någonstans runt 1550 aktiva kärnvapen på båda sidor. Sen har man då andra kärnvapen som ligger i malpåse så att säga, som inte kan avfyras direkt utan som kräver att man gör i ordning dem först. Men det är den här aktiva arsenalen på båda sidor, det är ju den som är farligast så att säga. Och sen ska man ju komma ihåg att båda sidor har ju också vapen som inte är kärnvapen men som är otroligt kraftfulla numera, som såna här kryssningsmissiler, Tomahawk-missiler. De har ju inte samma effekt som ett kärnvapen, men det är ändå väldigt kraftfulla konventionella vapen som ju används, som USA exempelvis använde i Irakkriget och som möjligen Ryssland har använt nu här i Ukraina. Jag vet inte exakt vilka missiler det är de har använt. Men, och båda sidor har också och är i färd med att uppgradera sina kärnvapen. Det pågår hela tiden en utveckling på det här området.
Så att de här, man tänker på atombomben över Nagasaki Hiroshima, så är ju dagens kärnvapen otroligt mycket mer kraftfulla än vad de var. Och redan de dödade ju i praktiken 250 000 människor. Mm. Wolfgang, vi byter spår lite. För å ena sidan så har vi de här orden som kommer in från Putin om höjd beredskap på området. Å andra sidan kommer information, och det är Reuters som släpper den, om att de kommer att mötas nu. Det är Ukraina och Ryssland kommer att mötas vid gränsen vid Belarus för samtal om situationen. Det har varit lite fram och tillbaka huruvida de ska mötas. Ukraina vill inte mötas in i Belarus, men nu ska de mötas vid gränsen, har de kommit överens om. Vad säger du om det? Det får man väl ändå se som framgång. Absolut. Samtal är ju alltid bättre än krig. Så är de verkligen beredda att samtala med varandra för att nå någon slags eldupphör eller vapenstillestånd eller sånt, så är det naturligtvis bra. Men man ska ju komma ihåg att det här kommer ju inte vara samtal på högsta nivå. Det är ju inte så att Putin kommer att möta Zelensky på gränsen till Belarus, utan det här är ju delegationer då från de båda sidorna. Så att om det blir samtal, så är det ju inte säkert att det kommer att fattas några direkt avgörande beslut där inledningsvis i alla fall, utan det återstår ju att se vad sådana samtal kan ge. Det kändes ju som när Ryssland kom med den här inviten att man skulle ha fredssamtal i Belarus, så var det inte riktigt allvarligt menat, eftersom de måste ha begripit att Ukraina naturligtvis inte är beredda att ha samtal i Belarus, som ju är ett land som deltar i krigföringen mot Ukraina. Så jag är lite förvånad faktiskt över att de går med på samtal vid gränsen. Det normala hade ju varit att man har samtal på en neutral plats som Warszawa eller Budapest eller Istanbul. Mm. Någonstans där både ryssarna och ukrainarna kan tänka sig att samtala. Mm. Vad sänder det för signaler då att Ukraina går med på? De har ändå kompromissat båda två till att det ska vara vid gränsen där. Men vad säger de om att man faktiskt går med på det här mötet nu? Ja, det är klart att Ukraina är också väldigt pressat. Jag menar, det är ju, de har en av världens starkaste arméer mot sig, och förmodligen är det bara en bråkdel av vad vi har sett hittills som väntar ifall kriget fortsätter. Så det är klart att kan Ukraina, går att hitta en lösning på det här som innebär att man kan få stopp på stridigheterna, så är det ju otroligt mycket vunnet för Ukraina som nation också. Och det är klart att för Putin är det ju också en fördel om det är nu så att han ser att kriget inte har gått lika bra som han hade hoppats, och att det inte har gått så snabbt som han hade hoppats, så är det ju också ett sätt för honom att komma ur det här utan att behöva liksom trappa upp kriget ytterligare eller förlora det. För han inser ju att det här kriget är rätt impopulärt på hemmaplan i Ryssland, eftersom det här är en grannation till Ryssland. Det är massa ryssar som har vänner i Ukraina, släktingar. Om det här pågår under längre tid, så riskerar det att undergräva Putins ställning på hemmaplan. Mm. Jag ska säga det också att Ukrainas president Zelensky bekräftar på sociala medier att det här mötet kommer att äga rum. Och precis som du säger, Wolfgang, det är inte ett möte mellan honom och Putin, utan det är delegationer som kommer att mötas. Vad kan vi vänta oss av ett sånt möte då? Jag tror inte man ska ha för stora förhoppningar. Det är positivt bara om de träffas naturligtvis. Men risken är ju att man bara så att säga deklarerar sina positioner. Och jag menar, Ukraina är ju inte beredda att lägga ner sina vapen i det här läget. Och ryssarna är förmodligen inte beredda att avbryta kriget innan de har nått mer av sina syften. Mm. Men det är ju alltid positivt om det finns en öppen kanal mellan de båda sidorna. Så kanske åtminstone någon gång lite längre fram att man kan enas om ett eldupphör. Wolfgang, ska vi ta och sammanfatta den här helgen lite nu innan vi släpper dig? Vi har ju sett hur ryssarna har fortsatt att kämpa på in i Ukraina, men Ukrainas militär har slått tillbaka. Vad säger du om hur det har gått så här långt? Ja, jag skulle vilja säga att det har väl gått ungefär som man kunde förvänta sig. Jag är inte så säker på att det har gått sämre än vad ryssarna hade föreställt sig. För jag har svårt att tänka mig att Putin hade trott att han skulle bara kunna köra över en nation med 44 miljoner invånare och en stor armé. Så att jag tycker det är för tidigt att säga att kriget går dåligt för Ryssland. Däremot är det ju uppenbart att ukrainarna har
satt upp ett starkt motstånd. Och det är möjligt att, det, att ryssarna inte hade räknat med det. Det är svårt att veta. Men än så länge så har ju de här ryska attackerna väldigt mycket varit antingen robotattacker eller bombflyg, eller så har det varit såna här förtrupper. Vi har ju fortfarande inte sett de här riktigt stora ansamlingarna av ryska soldater inne i de stora städerna. Det sägs att det väntar massvis av soldater utanför Charkiv, den näst största stan, och även att det finns utanför Kiev, men de har ännu inte gått in i städerna vad vi har sett och vad vi vet i alla fall, utan det är ju spaningstrupper som har varit inne och rekat för en eventuellt större attack. Så att, det här kommer nog bli mycket större och mycket blodigare om det här får fortsätta. Stort tack Wolfgang Hansson för dina kommentarer. Vi kommer naturligtvis att fortsätta ge er senaste nytt. Det är alltså Putin som har beordrat militären med kärnvapenkapacitet att höja beredskapen, detta enligt AP och TT. Ja, vi ger er senaste nytt i aftonbladet.se som gäller, och jag tackar så länge härifrån studion och jag säger på återseende.